Nästan alla våra mejladresser finns till salu där ute för kriminella användare att, att utnyttja. Det vill säga, De kan ta 773 miljoner mejladresser och skicka ett phishing mail. Vad de gör här det är att de plockar ut till exempel alla mejl som slutar på .se och så gissar de att det går till svenskar, vilket är en ganska bra gissning. I det här fallet är det Postnord som har skickat det här. Det vet alla vilka det är. De flesta har ett förtroende för dem. Därför läser man också vidare. Det är naturligtvis inte Postnord som har skickat det här, men det är ganska enkelt att kunna få ett mejl att se ut att det kommer därifrån. Sen så finns det alltid en fritext och där brukar det framgå att man antingen ska få pengar, eller att man ska betala pengar, eller någonting annat som fångar ens intresse. I det här fallet så handlar det om att man ska få ett paket som inte de har lyckats skicka till dig för att det har varit ett adressfel. Och För att komma vidare, det här gäller alla phishing mails så ska man då klicka på en länk eller så ska man klicka på en bifogad fil. I det här fallet som ni ser, så är det en länk man ska klicka på och det gör man ju om man får det här, eftersom man ser det kommer från Postnord och jag vill nog ha det paket som är skickat till mig. Det är alltid trevligt. Det första man ser är en förklaring och de här sidorna är ganska unika, eftersom så här ser det också ut på de sidor som Postnord har, Vilket också styrker vilseledande möjligheten här. Och de säger att de har försökt skicka paket, det gick inte. Man vill ju då naturligt få det här paketet, men för att få det här paketet så måste man betala fraktavgiften en gång till på 25 kronor. För att göra det så ska man fylla i sina kortuppgifter här. Det är den vanligaste formen av phishing, den enklaste. Den kan vara nog så hemsk att någon får dina kortuppgifter och kan handla på nätet då du får betala för det varor som den kriminella handlar. Nog så illa, men det kan bli mycket, mycket värre.